Ne, da hilft er. Han her tydeligvis i metten. Selvfølgelig. Oh, first aid spray. Nice. Faen veldig, tar ikke en sånn tid. Tic-tac. Nei, jeg kan bruke min. Men når du brukte first aid sprayen, bare trykte du på E da? Let's go. Jeg velte sprayen, og så kunne jeg trykke på B. Og da ville han blenke grønt, hva faen det var. Jeg må sjekke. Ja. Nå er det... Ok, for når jeg går i inventoren og velger han, så ser jeg... Space, og så er det bare OK og back. Nei. Jeg tar 4000 skill points. Move in. Titter. Ja. Du har møtt på flere sånne? Ja. Jeg også. Wish I believed God were looking out for us right now. But I think we're on our own. I think this panel and the numbers on the doors are connected. I see it. Can I tell you what's on the port there? Ikke trykk på. Ikke? Nei. Hva som der borte? Inni her en zombie. Hvordan tall? Det står ikke tall på. Jo, det står over, tror jeg. Der, 012. Ok. Jeg slapp en zombie igjen. Tror jeg? Ja, det er så hyl her. Kutt ut! Han er død nå. Der, der var det. Veldig. Han er litt tall. Sånn. Han ga meg 1000 skill points. Ja, det var verdt det. Dette er 201, tror jeg. Så vi ser. Space. Nei, en plan. Sånn. 201. Her kunne vi først kikke, kanskje. Hei. Det er tomt. Du kan jo legge disse boksene, da. Ingen annet, ingenting i taket, nei. Så kan jeg ta 012. Nei, la meg se hva jeg ser her. Ser tomt ut. Nei, der er folk. Folk? Ja, ting. Så er det. De, ja. Ok, kom igjen da. R, 0, 1, 2, faen. Han er doktor. Åh, du må... Bare bare igjen? Ja. Og så brant han bare. Ja, ah! Det var to der. Ja, det er jeg så her. Jeg så ikke han doktoren heller med det første, for han kom og spøtta på meg. Ok, så siste dør da, der vi skal. To, et eller annet. To, null igjen. Nei, det var den her. To, en, null. To, to, to? Nei, jeg kan ikke ta et av hvert tall. Ok. 210. Got it. Her er det en sånn tykje. Jeg har ikke en liten pinne jeg kan pakke nå. Der er noe som søver oppå. Jeg kan ikke røre den, men jeg skal bare våkne til livet snart. Sikkerhetssystem. Du må bare punche inn de nummer på dørene. Ok, 102, da slipper jeg løs en zombie. Ja.
En healer. Åh. Planta! Det var en plante på vasken. Det är en plante. Fan, är den andra jäveln här? Han. Det är ett total. Kan du vara där inne? Det är en som... Ah, nej, inte öppna. Null, to, en. Ja, det var den då. Det är fel. It's open, let's go. Ja, då snart. Okej, då den då. Okej, noll. Kan jag så står jag 0 1 2 då. Prova det. 0 1 2. Okej. Bara få att komma ut den här slasken. Jag sa locka nej. Jag frös lite is förresten. Hur kan jag göra det? Han hållt en nitrogenflaska. Ah! Ja, oh, här är dörr. Då ser jag, då är det to ett eller annat då. Just det. To... 01. Jag hörde lyda. Det är tryggt. En plant här. Jag tror. Kan jag ta något? Ett vapen? Oh, nej. Vad var poäng? Bara poäng, säger jag. Det är en del av en massa poäng. Ja. Okej, okay, sista dörr då. Det är... Tippa det. En... 02. Nej, 20. Fan då. 120. 100. Ja, där. Jag tror att jag fanns att spränga. Vänta lite. Jag sa vänta lite. Jag träffade han, inte han. Han liker att dansa. Breakdance. Så jag får avtryck som weak spot på bröstkast. Ja. Då är du nå. Är nog mer här inne? Nej, det var bara han. Så vi slösste massa ammunition på detta. Nej, vi fick massa. Ja, till gängen. Jag har inte så massa skudd. Jag har 9 plus ett magasin. Jag fann den. Wait, I remember this place. Deborah must be close. Deborah, vem fan är det? Who? Ja, det minns mig på att vi faktiskt är i kyrka. Please be okay. Vänta lite. Ah. Där då. Ska du styra? Hoppa bakover. Så prova att begynna bruka i den här dodge-mekanismen lite grann. Åh, jag tror man zombie där. Där ligger kvinnfolk. Ja, ta lut lite för vi snackar med dem. Ja. Jag har tagit det jag kan ta. Ja, du just då. Lite. Jag gick inte gärna att prata med. Säkert en zombie då. Här är dörr förresten. Space vändigt här. Ja, då kan jag bara sätta mig. Ja, det är att ta däcka. Come on, where are you? Det blir rydd i en kyrka. Varför det? Det är en zombieapokalypse. Jo, jo, men... De zombierna har inte rotat allt det här, eller det? Ja, det är därför jag inte rydda. Och i visst tillfälle blev en zombieapokalypse, då var allt på ingenting.
jeg forklarer hvordan jeg stemmer. Men, så, det er det som sier at folk sier at jeg har et rotalt hus. Deborah, if you're here, give me a sign. Zombie-apokalypse. Ja, man vet jo aldri. Å, det var en zombie på do. Dø! Han. Oi! Speilet fungerer faktisk. Og du er ikke en vampyr. Skjøkka. Nice! Det er kjørst. Nei! Det er faen veldig tilfeldig. Skal vi se. Er det noe her? Åh, plante! Rød plante! En ny vask. Det var ingenting oppi. Åh, jeg skal kombinere en rød med en blå. Nei, blå faktisk. Høy grønn. Ah, han hadde... Hm? Ja. Fant du noe? Jeg vet ikke, jeg har lyst til å krype inn i den gjerne. Det går ikke, vi har jo prøvd allerede. Jeg har lyst. Dammit! I'm getting kind of tired of you stringing me along. Pipe to stay? Are you gonna fill me in now? Yeah, I think I'm in. Okay. I will, it's just... We're running out of time. Please, bear with me a little longer. Mob on. Oh, ammunition. What a... Oi, caps lock to zoom in, man. Yeah. Yeah. Ah, so I snubbler. Det er ikke bra. Nei. Jeg trekker meg. Jeg vil ikke. Se om det er noe loot her først. Ja. Der, ok. Så vi går inn hitet først, i og med at vi ikke skal her. Ok, la oss sprenge de glassene her. Hvorfor er sånt i kirke? Nei. Sietolog i kirke. Hæ? Sietologen sa jeg på. Jeg fant Tom Cruise. Det er sikkert han ser på slutten av plassen. Siste plass. Tom Cruise. Skal jeg ikke stå på det med det? Å, jeg fant en videokassett. VCR? Ja, det er videokassett. Det er litt støy. Er ikke det der som er i tankene? Aliens! Vent litt. Det er kvinnfolk. Ha. Så hun er ikke et menneske. Og naken. Ja. Happy birthday! We fucked up your life. Tenk, har du hørt om Merke Dekus? Nei. Skjermen er merket deg, Gus. Nei. Jeg har ikke merket det da. Og google det senere. Ja. Ja, vi må nå ødelegge det her i hvert fall. Åh. Ja. Så den kvinnen, eller hva? Du vet henne? Kind of. Ja. Nei, kan ikke ødelegge. Nei. Faen, kjøtte.
Det var alltså ingenting spännande där inne. Nej, bara historia. Detta är 2-0-1. Locked. Det är låst. Ja, så vi måste finna ett sånt panel och skriva 2-0-1. Svärt går det. Och vi är helt bak. Nej, så bak igen. Heldigvis är den låst. Ja, vi måste bara kappla oss det här. Kom hit! Kom ut! Ja, jag fant den. 2-0-1. 2. Ikke sticka av. It worked. Det ligger något på ett bord. Kom. Ja, jag är bara rädd för att de där ska komma efter mig. Oh, ja. Här. Ja. Det går väl upp på. Hälsa på. Okej, det har inte kläckt ännu. Så jag tippar det kommer ting utav det. Det är hundar under oss. Vi ser. Fan jo, det är denna. Fan då. Åh, oh, shit! Vad ser jag där nere? Jag vet inte ännu. Så han står ingen. Det var ingenting här nere.